Keep it a clean side. Good luck. Step back. Catch. Catch. And. Reima i vitt. Någon Säkvist i svart där, ja. Ja, bra låt sparkat här idag. Och slår jag bra då. Det är Reima, selvfølgelig. Ja, Per jobbar på benen precis som han sa att han skulle göra. Oj. Ja, de ligger inte så mycket emellan akkurat här. Ja. Börjar från start. Så bägge vill ju vinna en snabb vinst va, så de får vila inför nästa match. Och där sitter några bra smällar av Perry. Det är ingenting som skakar riktigt sådär. Bra kombination från Reima. De står ju bra till varandra, dessa två fighterna här. Ja, fin uppercut igen. Ja, han gör nog fint där, Perry, så att Reima blir lite distraherad tror jag. Ser inte riktigt vad som ska komma. Bra kombination av Reima där. Ja, får svar då. Jobbar systematiskt Reima där. Huvudkropp, ben, huvudkropp, ben. Hela tiden. Frisk åpningsrunde har det vært. Tyckte Perry öppnade väldigt bra, men så får man tappa lite grann nu. Finn har kommit starkare ut över runden. Ja, jag satt en bra spark i huvudet. Ja, han maler och maler, Reima. Ingen direkt.